Eller hon har jobbet. Hon har varit där. Hon har varit där. Är det ännu fler skolor som kommer? Nej, vet jag inte. Hela Gotlands skola. Hela Gotland är här nu. Okej, ja, men då ser det ut att göra ett riktigt stort fredstecken helt enkelt. Varför jag gör det här? Det finns ett antal olika anledningar och en är att det här början är ett väldigt stort projekt som jag sätter igång. Och sen så är det för att sprida budskapet kring den internationella fredsdagen och att folk blir medvetna om det. Du kommer även sen att resa runt i världen och fotografera barn och där de då gör bokstäver. Det här är som sagt, så här, det här är början på det projektet som jag sätter igång 25 januari. Och då kommer jag resa jorden runt, jag räknar med att det tar 3-5 år. Och kommer fotografera 200-300 har jag tänkt, men det tänkte jag idag också, det blir typ 500-600, så att vi får se hur många det blir. Men som i alfabetet, så att säga kanske 300 barn i Kairo, ett A, ett B, ett C, ett Nepal etc. Och sen så kommer de här bokstäverna sen att säljas och där alla pengarna kommer gå till välgörenhet. Och tanken är att till exempel Sony köper S-O-N-Y. Alltså det är sån energi, det är sån skön energi på de här barnen och man bara, när jag gick runt här nere, för det är så cool grej liksom, det är så stark symbol och så går man runt där och jag bara, nu går jag mitt i ett levande fisktecken med typ 600 barn, 500-600 barn och det är alltså det är så skön energi.